Kraftmoment, exempel med torsionsfjäder. Så Uppgiften är att ta en linjär torsionsfjäder. Så att kraftmomentet i Nm är 20 givet gånger antalet radianer. Den här stången väger 10 kg och är homogen. Uniform. Det betyder en likformig. Så det är som menas är likformig densitet, vilket är samma som homogen för oss. Vad blir vinkeln täta i jämvikt? Så här är det punkten A så är det någon slags upphängning av en stång med längd L som i uppgiften var en halv meter. Då står det att Upphängningen är pin connected, alltså hopsatt med en pinled. Nu har en del studenter redan börjat plugga in. pinled betyder friktionsfri, om inte annat sägs. Så om kopplingen mellan fjädern och stången vore helt lös, så att säga. Då skulle aldrig den här kunna hållas uppe. Så det kan inte betyda att den här bara svänger fritt. Utan fjädern håller emot. Det som menas istället att det är ingen ytterligare kraftmoment från friktion utöver det här som redan står här. Och Det är inte jättetydligt skrivet i uppgiften, så i en tentuppgift kanske man borde vara lite tydligare kring det. Men för att förstå vad det här verkligen är så måste man nästan någon gång ha sett en torsionsfjäder i verkligheten. Och ett exempel är en klädnypa och ett annat är en råttfälla. Som du känner dig helt borttappat, så har du ju namnet på engelska, Torsion spring eller Torsional spring. Så titta om du kan se i din vardag någon torsionsfjäder. För att lättare förstå vad den här bilden ska försöka visa. Det är alltså något som står emot när man försöker vrida ner, ungefär som en vanlig fjäder står emot när man försöker dra ut den. Så vi börjar frilägga. Så Var ska vi sätta MG? Därför står homogen, hamnar MG i mitten. Så Vi börjar kunna hantera utbredd kraft som inte är samma överallt. Skulle MG kunna vara någon annanstans, men nu är det så här. Så som totala längden var L, så är det L halva till den här tyngdpunkten. här. Vad ska vi rita i friläggningen av stången för kraft på stången vid A. Ja, Pinnning betyder ju att den här kommer inte att falla neråt eller åka i sidled. Det vill säga att den kan uppbära X och Y-komposanter i jämvikt. Men nu var det det här att utöver det så var det en torsionsfjäder som bidrar ett kraftmoment M. Då måste vi rita ut det. Och Många har svårt med det i början. Har vi inte redan tagit hänsyn till det när vi ritat ut de här krafterna? Nej, det kan inte vara så. Prata om kraftmoment i punkten A i den här rotationspunkten. så att säga. Och De här komposanterna har ingen hävarm i den punkten. Så Det här måste vara något som är utöver de här rena krafterna, det här måste vara något kraftpartspoment som inte beskrivs av de här krafterna. Så det var ganska tydligt beskrivet uppgiften egentligen för att pinnleden är ju det som håller fast på det här sättet. Och Utöver det så står det uttryckligen att det är så här. Och Det här går egentligen bara att förstå om man tänker sig den här verkliga situationen och inte stirrar sig blind på den här skissen. Så Vad blir kraftenvikt i x-led? Ja, enda x-kraften är ax, så den måste vara noll. Så vi hade kunnat strunta i sätta ut den. Men jag vill på att alla tre ekvationerna ska vara med. Låt mig återkomma till att påminna varför om ett ögonblick. Så I y-led har vi ay och mg. Bägge pekar neråt, så vi valde uppåt plus så får vi två minustecken. Löser vi ut ay så blir det minus mg. Och det verkar ju rimligt. Den här kan ju inte dra neråt till slutändan. Och en del studenter sätter därför direkt den här uppåt och då får du plus mg. Och Bägge matematiska uttrycken är korrekt. Men det fysikaliska svaret är att den här pekar uppåt. Så om jag gillar att välja plus till medsols, så vad har MG för kraftmoment kring A? Den här punkten. Ja, Hävarmen är L halva COs theta. så det här är kraftmomentet. Och det är plus för den vrider så. Medan M vrider emot. Det var därför jag valde rita det så här till att börja med. För Jag gissar att den skulle måste göra så. Men hade man inte valt det så hade precis som här blivit ett minustecken och allting här hade varit frid och fröjd. Så det är ekvationen för momentjämvikt. Nu kan jag påminna om varför man måste redovisa de här två ekvationerna. Om inte de är uppfyllda, då spelar det roll kring vilken punkt vi väljer kraftmomentet. Så då måste vi egentligen testa kring andra punkter också, i allmänhet. Men när vi har det här säkert ställt, då är det här tillräckligt och då är jämviktsekvationerna klara. Men hur får vi ut jämviktsvinkeln nu då? Jo, en var ju givet så här. Om vi stoppar in det, så har vi den här ekvationen. Det här är en rätt komplicerad ekvation. För vi har kors så vi täta utan att kors ställs in. Så den har ingen exakt lösning i termer av elementära funktioner. Men när vi har ett explicit uttryck och allting är känt, 10 kg här, totala längden var en halv meter, Så kan vi plotta den som en funktion av täta och se när den korsar noll. Och gör det i matematika så får jag den här kurvan. Det skulle kunna göra i miniräknaren eller bara välja några punkter här och få en sån här kurva. I matematik eller miniräkning kan man sen be om en numerisk lösning av ekvationen. får man 0,83 radianer. Som är ungefär 47 grader. Så det vi kommer fram till är att svaret på uppgiften är att den här vinkeln är 47 grader så vi skulle egentligen måste rita om lite grann. Det är helt okej att inte göra det på tentan utan svara så här och så säga att det blev 47 grader och så inte rita om. Nu ser vi att det är klart skulle den här inte kunna hålla emot då skulle det fortfarande en konstant av mg som vill dra den här ditåt. Sen skulle fortsätta falla ner och sen svänga kring en jämviktspunkt. Men här så kan alltså den här torsionsfjädern hålla uppe stången i jämvikt. Så uppgiften var inte så lång att lösa men många studenter känner sig ovana vid det här. Så låt mig ge några tips om hur det här kan bli mer naturligt för dig. Om du redan är expert på torsionsfjädrar så kan du strunta i resten av videon. Så låt mig göra ett par kommentarer om dynamometer. Förresten, har jag provat slå upp dynamometer så särskilt på engelska wikipedia så får du en sån här apparat. Så det här är en slags torsionsdynamometer. Så det man mäter här enligt den här sidan, vilket vi har sagt för oss, är väsentligen samma som kraftmoment. Och rotationsfart i varv per minut. Och det här är dynamix, vi kommer inte att kunna förklara just nu. Men vi kommer se den här ekvationen sen att effekten p i watt ges av vridmomentet tau gånger vinkelhastigheten omega. Och vi anger ofta den i radianer per sekund. Men ett varv är i två pi radianer När man anger effekt i motorsammanhang så använder man ofta den arkaiska enheten hästkraft. Men den är bara ungefär 700 kW. Så det här mäter alltså inte bara hur fort det roterar här. Utan också vilket kraftmoment som bilen utövar här. På de här mätutrustningen. Och en torsionsdynamometer är alltså nära besläktad med den här typen av apparat. Men nu ser den ut inuti? Det är inte så viktigt hur just den här ser ut inuti. Men vi kan tänka oss som enklaste modell att ungefär som den här råttfällan så är det lindat ungefär vid en viss radie. Två dimensioner är svårt att rita då blir de ovanpå varandra. Men i tre dimensioner kan de vara bakom varandra, såhär i djupled. Som radien ungefär R, då motsvarar en viss kraft jag drar med, ett visst kraftmoment på den här gula torsionsfjädern. Som vi kan tänka oss är inuti det här blåa höljet. Om vi behöver få lite mer förståelse för det här, då borde vi kunna avgöra, är uppgiften rimlig? Är det här 20 som angivet i uppgiften rimligt? För en normal torsionsfjäder, för en stång som är en halv meter och väger 10 kg och håller en jämvikt på 40 47 grader. Ja, För att vara tydlig, det är lite väl avancerat för den här kursen. Det är högre förståelsenivå, vi kan kalla det 5Bedöma i termer av Faisal Schmidts taxonomi som jag nämnde i en tidig video. Men det hade kunnat vara en uppgift att försöka skriva om det här i termer av en vanlig fjäder, f lika med ks, hokslag, och se om det här verkar vara ett rimligt värde jämfört med fjädrar som du är bekant med. Så är det lite av en Fermi-uppgiftstanke. Men ändå, vad motsvarar det i hokslag? Är det en rimligt styv torsionsfjäder när det står 20 där? Ja, låt mig först konvertera vinkel till båglängd. Så nu går ett visst antal radianer så gånger du bara med vilken radie du är vid, till exempel här, så får du hur långt du gått i båglängd. Notera att jag antar från den här diskussionen att jag har en viss bestämd kraft F här. I den egentliga uppgiften så är kraften ute och komposanten ändras när vi vrider stången. Men I den här vidare diskussionen antar vi bara att den har konstant kraft F. Vi kan uppskatta den från det här. Till exempel om radien var 3 cm och vi drar liten vinkel 10 grader, som är 0,17 radianer ungefär, då får vi enligt den här formeln att det går ungefär 5 mm här i båglängd. Medan för 0,17 radianer här så får vi 3,4 Newtonmeter. Så den här kraften som måste verka på den här torsionsfjädern om den är lindad vid samma radie hela tiden. För att det här kraftmomentet måste vara ungefär 100 Om vi räknar jag grovt, vi ska ha en uppskattning här. Så om vi tar en vanlig fjäder som dras ut 5 mm från jämviktsläget med 100 Newton. Hur styv är den? Så tänker vi att vi rullar ut torsionsfjädern, vi vill inte rulla ut hela men åtminstone den bit som vi tänker dra ut. Så säger vi att den här raka fjädern nu har rört sig 5 mm från obelastade jämviktsläget. Då är fjäderkonstanten K i ihopslag, 100 genom 0,005 för 5 mm, är 20 kN per meter. Och Sen brukar vi rita en vanlig fjäder så här. Men vi gjorde alltså inte det för torsionsfjädern. Och Nu kan vi ställa den här frågan, är det här en rimligt styv fjäder? Är den för eller för elastisk? Åt andra hållet? åt Då säger en del, ja, men jag har ingen aning om sånt här. Hur ska jag veta det? Om du har hängt med så bör du ha sett på min video om vardagsmekanik. Där bör du ha gjort det själv och du kan om inte annat nu gå tillbaka och repetera när jag mätte hockslag på ett gummiband och ett hårband. Så för gummibandet så blir det ungefär 2 Newton för 2 cm. Så det är ungefär 0,1 kN per meter. Det här kan kännas ganska mycket för ett gummiband som är så pass löst ändå. Men tänk på att 1 Newton är en ganska liten kraft och en meter är en ganska lång utsträckning för sådana här små saker. Så här är en normal och rimlig fjäderkonstant för ett gummiband. Hårbandet var lite svårare att dra ut och därför får konstant på kanske lite drygt dubbelt gummibandet och det känns ju rimligt. Men en fråga som kanske någon redan ställde sig i den videon var Är hokslag överhuvudtaget uppfylld? För när vi drog 0,4 så fick vi en Newton och 0,7 fick vi 2 Newton. Så en rät linje mellan noll och den här punkten kommer inte att korsa den här punkten. I och för sig inom hyfsad noggrannhet, men om vi vill göra en bättre approximation så kan vi ta till exempel en kvadratisk kurva, en parabel. Den kan gå igenom alla de här tre punkterna. Men då har vi en icke-linjär modell. Det är intressant och ibland väldigt relevant att göra en sån modell. Men vi kan också bara säga att ah, det här är en ganska bra approximation för det vi tänker göra. Så modellen är giltig inom rimliga begränsningar. Men det vi definitivt kan lära oss är att om vi fortsätter dra så någon gång så kommer det här att gå helt åt skogen, sen kommer den här att gå sönder. Och Den diskussionen återkommer vi till när vi börjar prata lite om maskiner och dragprov och att saker går sönder. Men nu med vår känsla vi har, att 100 Newton per meter, 300 Newton per meter, det är ganska vardagliga siffror för en fjäder. Och det här är betydligt mer. Man måste ha en ganska ordentlig fjäder för att kunna hålla uppe en 10 kg stång vid 47 grader i jämvikt. Så jag skulle säga att svaret är jo men visst, som vi säger i Västerbotten. Som avslutande kommentar, en del tycker sånt här verkar tråkigt. En del av spännande modern fysik på en gång. Och Jag kan ge lite gammal fysik som är cavendish experimentet Och Det här studeras än idag. Så torsionsbalansvåg kan man använda för att mäta Newtons gravitationskonstant G. Som är proportionalitetskonstanten i den här gravitationslagen. Så Cavendish slutar av 1700-talet, alltså efter Newton, var det första som mätte, istället för att prata mellan jorden och dig till exempel. Så är det gravitationskraften mellan en stor vikt och en lite mindre vikt. När man vrider på den här balansvågen så blir det en liten vridning tillbaka. Så den funkar som en torsionsfjäder. Och för att mäta proportionellskonstanten som var 20 i vår uppgift, så kunde Cavendish komma fram till Newtons gravitationskonstant. Han uttryckte det inte riktigt så. Han sa istället att han vägde världen. Och världen då var ju jorden. Och det menar att jordradien var känd sedan gamla grekerna. Och G som är 9,82 som vi kan mäta upp, det borde enligt den här lagen, som vi gick igenom i en tidigare video, motsvaras ungefär den här kombinationen. Om vi försummar rotation hos jorden, ojämnheter och så vidare. Men utan ett sånt här experiment så är det svårt att bena ut. Det är bara produkterna av de här två storheterna vi får genom en sån här mätning av 9,82. Så för att få ut G själv måste man göra en sån här laboratoriebaserad mätning mellan två saker i laboratoriet. Och Då kan man få ut jordmassan. Om man då vet jordradien kan man uppskatta jordens densitet. Det även var en av de första gången som man hade laboratorieindikationer på att jorden är jord av något som är ungefär samma densitet som flytande metall. Och det var inte så lätt att veta på slutet av 1700-talet. Att testa Newtons gravitationslag är intressant än idag. Här är en artikel från nyligen. när jag spelar in jag Den här videon. Den kan du själv läsa om du vill. Den är en gratis tillgänglig på arkivet. Lustigt nog under hög energifysik, alltså partikelfysik och liknande. Det är för att partikelfysiker är väldigt intresserade av fundamentala lagar. Så här har man mätt den med en torsionsbalansvåg ner till 52 mikrometer. Det är alltså en förbättring av Cavenders experiment då avståndet mellan de två vikterna var betydligt större än det här. Det här är ändå inte liksom nanometer eller så. Så det det inte känt för väldigt kort avstånd om notens gravitationslag stämmer exakt. Och Partikelfysiker är intresserade, exempel om det skulle finnas en så kallad femte fundamental kraft skulle man kunna kanske se det i ett sånt här experiment. Men de har alltså inte sett den. ner till 52 mikrometer nu i år.